Regardez. Oh, Canada min frukost. Och fick jag fil på handen. Jag fick fil på fingret. Då äter bil väl upp det. 12 skott. Titta, revolver, vad är det? 1000 spänn, är det värt? Vänta, vad sa du? 12 skott, revolver, 1000 spänn. Jag tar den. We're going on a trip in my- GO! Ponte! Nice. Ringer du då, Mabo? Hallå, den lilla horungen. Om jag ser att du ringer någon mer, jag kommer stoppa in min jävla kok i din halsgrop så långt. Håll käften, din jävla horungen. Okej, var är du? Jag kommer då. Jag kommer då, din lilla horungen. Var är du? Säg till mig. Ja, jag kommer. Kom till bilen nu, din jävla horungen. Kom nu, jag kommer. Jalla, kom. Jag kommer till dig, din jävla fittan. Jag kommer nu, hejdå. Jag säger ju bilen! Jag säger ju bilen! What the fuck? Bilen, idiot, bilen! Nej, men absolut. Då gör han för mig. Då gör han för mig också, kanske. Lika bra. Backstab bitchen. Jag tog hans vapen. Bra. Hallå du där, vad fan sa jag åt dig om springa omkring? Ja? Abonnenten du försöker nå kan inte nå för tillfällen, men du kan lämna ja, sms till telefonen. Ja men vad bra, om mitt abonnent är nås så kan han stå där. Nu känns det som att du tar det här lite för långt. Det verkar som att det bara finns ett sätt vi kan lösa det här på. Om du kliver ur bilen så ska vi lösa det här. Riktiga män. Nej men ta det lugnt, ta det lugnt! Fair shot. Om vi gör så här då. Att jag åker iväg med dina polare härifrån. Så ska vi se här. Okej. Så där gör det bara. You go on man, you go! Oh, kom igen! Åh, oh, missa! Stanna! Nej! Vänta då för helvete, vad fan gör du? Vad fan, du satt ju i bil. Det var. Jag måste till sjukhus. Jag var faktiskt nere och gamla. Första gången på väldigt länge. Jaha. Det var lika... Nej, nu händer det något roligt, vi får snutjag, vi är Jörgen. Hej, hej, snutjag! Du tror att du har 200 IQ, alltså din jävla pottfisk. Det är jävla nob. Du är så jävla dålig, Leif! Frank, inte du efterlyst? Men uppdatera mig då, ser du? No, nej, gå och fortsätt. Men jag är inne. Nu. Backa nu. Stanna! Upp med händerna, du har riktade pistolen mot dig på bakom dig och framför dig. Nu, ser du något? Ja. Snackar de med mig? Taser! Ja. Alltså, vänta, alltså, va? Va? Inga försökte förhandla när jag sa backa framåt och de sa nej. Sen de sa ingenting mer, bara svara inte när jag pratade med dem. Om du var i min sits, Fadji, vad fan hade du gjort? Jag hade åkt i full fart mot bensinstationen, hoppat ut ur bilen, låt bilen åka in i tanken och spränga hela butiken. Alla dör förutom jag. Ja, du... Jag ska tänka på det nästa gång. Ja, men... Jag är utanför fängelsen, ja. Jag ska kolla om jag kan komma in. Hej! Men lägg av! Varför, Abo? Varför? Vi har fucking good times här! Du är så fucking störd!
Leif. Nej, fitta. Yes. Jag trodde att det skulle vara för honom. Så vi hjälper honom, men sen vill jag hoppar inte ner dit i alla fall. Men du gör. Nej men. Så jävla. Let it be. Jag orkar inte. Bra mig ifall jag behöver bilen så att säga. Du, det löser vi. Vi ska bara ta några bilder. Ja. Ja men fan, du har inga konstigheter grabbar, ha så kul och... Men lås upp bilen! För helvete! Jag har gjort det för fan! Jag har inte alls! Nu, kolla, jag sitter i! Rum! Sådär! Ja, nu! Nej men vad fan! Nu då, prova nu! Nej men vad fan! Prova nu då! Du, jag flyttar på lite kanske. Vänta. Jävla skit! Bort med dig så får jag hoppa in där. Sådär. Prova nu då! Ja men vad fan! Det går ju för mig. Ja men jag får köra det till Bennis då. Nej, så hoppar du. Hoppar du. Alltså seriöst alltså? Jag är bara här för att handla lite tacos till våran tacosön. Vi ska kolla på Melodifestivalen om den här törte dövar. Så snälla, back off. Like literally, like seriously, like typ. Jag har ju sagt till dig att jag skäms över det. Kan du inte... Jag ber om ursäkt. Ja men då förstår jag inte. Alltså, jag... Don't get me wrong alltså, jag älskar män i uniform. Men det... Bilen upp med händerna, upp med händerna. Upp med händerna. Sätt han fänker på honom. Det går inte att hoppa in i bilen. Du, upp med händerna. Upp med händerna. Let's get the fuck out of here, guys!